Hej. Ja, vad säger ni gärna till en? Varför ni så riktigt lösas upp och ja, jag tänkte gärna till. Och det blir en otur det. Som sagt. Så många gånger. Jag vet inte om man kommer. Jag skulle 100 bli uppspelad. Vad ska man säga till er här nu? Först så har jag en tröja. Jag har en tröja där det står hello. Inte yellow utan det står hello. Här. Det är ett hår där. Hello. Och så vänder jag på mig. Jag vet inte om ni ser. Men så står det goodbye. Och sen så har jag ett vitt linne från eller ett vitt linne från Kappahl. Tror jag det är. Ja, Kappahl tror jag. Och sen vänta, jag måste tänka lite på det. Jag ska dra byxorna också. Och så har jag ett par rosa jeans från Kappahl. Det är väl typ det jag har, så jag bara kammat håret lite. Jag har inget smink nu direkt. Tror jag inte. Jag tvättade bort det typ igår. Vänta, usch. Jag har en fuling. Jag ska... Nej, men... Det var en liten otur. Jag ska nog inte blanda in något mer i den här oturen nu. Men jag hoppas ni gillar ju många videos, för det får ni nog så ut med ett tag. Ha det bra.